Svensk industri är allt väsentligt beroende av hur efterfrågan utvecklar sig internationellt och naturligtvis hur man själv klarar sin konkurrenskraft i det. Och när vi ser oss omkring så ser vi väldigt stor oro. Vi ser ett Kina som ingen vet vad som händer. Vi ser dramatiska fall på råvaror. Vi ser valutor som åker hit och dit. Så att det här är svårt att kryssa rätt. Och det är helt enkelt den internationella efterfrågan som vi då, om vi väger ihop det här, kan konstatera att sammantaget är de dämpad. Vi är alltså inne på väg mot svagare konjunkturer och inte starkare som en del tror.